Mitt namn är Katarina Svanberg. Jag är läkare med specialisering inom området onkologi. Och det är ju det området som rör behandling och diagnostik av tumörsjukdomar, företrädesvis maligna tumörsjukdomar. Jag har också innehaft en professur inom området biofotonik. Och där studerar man ljusets eller lasrars inverkan på biologisk vävnad. Ett område som hör verkligen till biofotonik är fotodynamisk laserbehandling. Och det är ju exakt det som SpektraCure utvecklar med sin teknik. Jag är invald i SpektraCures styrelse och har varit styrelsemedlem sedan företagets start 2003. Och det kanske kan ses som en naturlig följd av att jag tillsammans med två andra forskare är företagsgrundare. Vi tre tillsammans utförde mycket forskningsverksamhet och det är alltså grunden för Spektra verksamhet. verksamhet. Det var företrädesvis då att utveckla fotodynamisk glasbehandling och den speciella idén att föra in fibrer för att få en effektivitet av behandlingen för djupt liggande tumörer. Mycket av vår grundläggande forskning handlade om att behandla hudcancer, vilket var väldigt framgångsrikt. Och där såg vi potentialen med den här tekniken. Men ljuset når inte hur långt som helst in i biologisk vävnad, i själva verket bara ett antal millimeter. Så för att behandla tumörer som ligger inne i vävnaden, då måste man låta ljuset komma in till tumören. Och det gör man då genom att föra in fibrer så att ljuset kan omfamna tumören och verkligen utföra det effektiva arbetet. Ett företag som SpektraCure är ju ett företag som behöver en vid kunskap inom styrelsearbetet. Och det har verkligen den här styrelsen. Det finns ju dels den kommersiella utvecklingsmöjligheten och utvecklingsgången. Men så finns det också den tekniska sidan som behöver vara besatt med någon som kan tekniken. Och ytterligare naturligtvis som i mitt fall, att det då finns medicinsk kunskap. Och jag tror mig kunna säga att jag vet ganska mycket om tumörbehandling och även om prostatabehandling efter att ha jobbat tre, mer än 30 år vid Skånes universitetssjukhus och specialiserat mig just på behandling av dessa tumörsjukdomar. Det som är unikt med den modalitet eller teknik som SpectraCure företräder det är Dels att man kan individualisera behandlingen, för varje behandling tar hänsyn till exakt den specifika patienten som ligger för behandling. Det andra är att det är en metod som kan sägas vara minimalt invasiv. Och det innebär naturligtvis att då blir biverkningarna färre. Det som nu sker, det är den klinisk, de kliniska studierna där vi har för avsikt att visa effekten och samtidigt göra en stor eh, intressant aspekt med biverkningssidan. För det prostatapatienter alltid anger när man pratar med dem och, och, och efterföljande undersökningar, det är det biverkningar som oftast uppträder. Och det är det som är den stora fördelen med den här tekniken, att behandlingen kan vara effektiv samtidigt som biverkningsdelen är minimal.